Hej, Micke Linjo här för FM Sverige och idag ska vi titta på ännu en guide. Idag är det dags för BK Häcken. Kallar sig lillebror i Göteborg, men sportsligt har de väl varit storebror senaste säsongerna. Sen att de inte har några fans, ja men det kompenseras väl med att de har rätt gott om pengar. Spännande tycker jag att det i alla fall, hoppas du också tycker det. Bravida Arena någonsin varit full är min fråga till dig Martin Eriksson som svar på ditt välkomnande till Häcken. Jag tror inte det. Det finns inga fans va? Men det finns gott om pengar efter gotiga cuparrangemangen. Och träningsanläggningen heter ju också Gotia Park Academy. Mycket fin träningsanläggning, väldigt bra ungdomsfaciliteter och bra ungdomsrekrytering. Här finns möjligheter att bygga upp någonting. Häcken är ju ett mer eller mindre historielöst lag, lika väl som de saknar fans, men det finns ju verkligen en grund för att bygga något spännande här. Kollar vi på elvan så är det, höll på att säga idel ädel adel, men det är många kvalitetsspelare. Rasmus Lindgren börjar bli till åren men är ju viktig centralt tillsammans med nya signingen Olsson, Pontus Dahlberg målvakt, Fribben och Berggren centralt på fältet. Dalia Irandust och Jeremejev där uppe. Smakar gott i munnen här. Kollar vi på visionerna och förväntningarna så är det att man ska nå en placering på överhalvan. Det kändes lite försiktigt. Men sen ska det gå fort uppåt. Man ska anses som bäst av övriga lag och sen kvala in till Champions League året efter. Det är också värva spelare under 23 till första laget. Utveckla spelare med hjälp av klubbens ungdomsorganisation och spela pang-pang-fotboll. Spännande. Om vi kollar på ekonomin då så är den ju god minst sagt. 85 miljoner i banken. Vi får rynka 5 miljoner av dem för att spendera. Men med tanke på hur den där föreslagna elvan ser ut så är inte jag säker på att vi behöver pengarna den här säsongen. Vi kollar på truppen. Pontus Dahlberg. Riktigt bra målvakt Peter Abrahamsson, vansinnigt bra backup. På centrala backpositionerna har vi rutinerade Jonas Toivio och rutinerade Rasmus Lindgren. Och när jag säger rutinerad menar jag ju egentligen gammal. Martin Olsson kommer in, han är också gammal och förstärker. Och ute på högerkanten har vi Godswill Ekpolo som inte är lika gammal, men ändå bra. Centralt på fältet, Erik Friberg som då är rutinerad. Alexander Falsetas får inte spela än fast han är rutinerad. Gustav Bergen spelar istället. 23 år. Väldigt bra. Ute på kanterna. Ja, är det där det saknas lite grann? Där Leo Irandust är ju en spännande spelare. Men på andra kanten då? Kanske man ska spela utan kanter? Ja, jag vet inte. Leo Bengtsson är någon okej spelare men inte toppen bra. Som forwards. Alexander Jeremejeff. Han är väl klockren. Och frågan är om man kan använda Jack Lane också som man har lånat in. Spela lite big man, small man. Vårvars par där. En stor som tar emot och en som går i djupet. Ja, det är åtminstone spännande. Kollar vi på de tre bästa spelarna då, så är ju rutinen livsviktig. Rasmus Lindgren, 36 år. Vilken ledargestalt. Ledarskap 16. Markering 14. Tacklingar 13. Huvudspel 13. Han är bara, inom citationstecken, 1,80 lång. Men har ändå en fin spänst och kan nicka bort alla bollar som kommer. Hygglig med bollen vid fötterna också. Gör honom till en mer eller mindre komplett central försvarsspelare. Förutom att han är lite långsam. Och det kan ju hänga ihop med att han är 36. Men ändå en väldigt viktig spelare. Martin Olsson. Också lite till åren men fortfarande snabb. Och fortfarande snabbheten som sitt signum. Acceleration 14, fart 14. Fin offensivt med dribblingar 12, inlägg 14. Spel utan boll 12. Man kan också tacklas. En högklassig vänsterback med allsvenska mått mätt. Erik Fribben Friberg, 35 år. Han avslutar den här rutinerade trion. Arbetskapacitet som få, älskar att jobba för laget. Har varit Häcken ett antal år nu efter sina proffsäventyr. Och kanske börjar bli lite trött. Titta på de fysiska attributen. Är det nu han tröttnar? Är det här säsongen när han inte kan kompensera för
tappet i fysik genom att vara superbra på banan? Jag vet inte. Vi får se. Ungdomsverksamheten då? Den är bra. Leonardo Farahchahin låter ju som ett superstarnamn. Jag hade sagt titta om det är så. Men om vi tittar efter honom finns det inte sådär jättemycket nu. Men förutsättningarna finns ju att bygga upp en spännande ungdomsverksamhet. Leonardo Farahchahin. Vad är han då? Han är en forward. Vad är han bra på? Han är snabb. Okej. Hyggligt huvudspel. 1,81 lång. Saknar lite spänst men är bra på huvudet. Alltså det gäller att vi slår låga inlägg då. Beslutsamhet 15. Personlighet ganska beslutsam. Får mig att tro att det finns en hel del utveckling kvar i honom. Tycker att det brinner lite grann i ögonen på honom. Han vinner det här gärna. Och vi hoppas att han kanske kan axla den fallna manteln från Jeremejeff när han väl lägger av. För i år tror jag inte att det här är en spelare för Allsvenskan. Så, en kort sammanfattning av vad vi kan förvänta oss av Häcken i år. Mediatips 6. Ja, kanske till och med kan bli topp 5 tänker jag. Och det känns också som en spännande save. Pengar på banken. Rimliga förväntningar men önskemål att bygga upp någonting. Kan man på sikt bli det naturliga nummer 1 valet i Göteborg? Ja, jag vet inte, men det känns som en riktigt spännande save i alla fall. Hoppas att du också tyckte att det här var spännande och att du blev lite sugen när du har kollat på den här guiden. Det kommer fler guider resten av veckan. Vi ses snart igen. Tills dess. Hej då!